Det är så jävla dålig stil på alla jävla fruntimmer. Jag vill inte ha... Var ska vi gå på och dansa någonstans? Vi ska få på Banglalåd och så ska vi dansa på bardiskan. Sen ska vi få på vad fan ska vi sen? Vi ska på Kata Beach. Sen ska vi vara där på stranden och byta fickor i arslet. Och så ska vi dricka sprit också. Ja, tillför! Vi ska då dansa på bardisken. Här ska vi få på Banglalåd och dansa på bardisken. Kolla på den kackerlackan. Där. Pumpdäcka. Så vart får då? Det var en kackerlacka. Ja, jag ska på Banglalåd.